Vår förhoppning är ju att kunna öppna lekplatsen till jul. Hur skulle du beskriva lekplatsen? Alltså man kan ju säga att det är en befintlig lekplats som vi har möblerat om lite grann. Det är befintliga lekredskap som har flyttats om lite grann i själva parkområdet. Men det är ju en helt nytt utseende kan man ju säga, i och med att det är nya planteringar och nya gångar och belysningar och sådana saker, så att den kommer att upplevas som rätt ny och fräsch ändå, trots att vi använder befintliga lekredskap. Vad hoppas du att platsen kan innebära för Höganäsborna? Ja, vi hoppas att det blir en väldigt attraktiv och fin lekplats som invånarna kan känna sig nöjda och glada med, och att de kommer trivas här.